Det gör. Ska vi gå ner till källaren och hämta julgranen och det? Ja. Vill du följa med? Ja, de där skorna som är rosa som man kan knyta. Vad gör du? Jag har inga ögonbryn. Vad skönt. Nej, det känns inte bra. Följ med mig. Följ med dig, vad ska jag följa med dig? Jag ska tjocktröja. Det är lågt. För att tjocktröja? I blanko. Hon glömde den. Ligger den här inne? Inte där. Nej, men vart ligger den då? Den är kanske borta. Fråga vart han la den. Vilka fina skor du har sett på dig, Dior. Vad duktig du är. Vad gullig. Vad ser jag? Vad gullig. Gullig. Vart är din tjocktröja då? Där är den, Devin. På trappan hänger den. Ska jag ha något som är? Nej. Här är din tjocktröja. Jag kan stå här. Älskling, Kristall behöver en ny blöja. Ja, ska fixa det. Ska jag göra med den? Så att du inte glömmer det när vi är borta bara. Du ska inte öppna någonting. Du ska ha det. Vad sa du? Mamma, jag vill så här. Då, här. Ska du lägga ner här i? Ja, vänta. Vi måste kolla där. Vi kommer låta lite. Jag får gå till den här. Det är inget mer låter. Vad har du gjort? Vi kan stoppa på, Devin. Stoppa i flera samtidigt, Devin. Vad gör du? Gör du jord? Du gör apelsinjuice. Ja, apelsinjuice. Jag gillar inte. Gillar du visst att du ser det? Vad sjukt gott. Vad bra apelsinjuice. Jag vill ha mina glas. Jag vill ha mina glas. Johan, tycker du om apelsinjuice? Nej. Här, följ det. Jag ska leta efter mina glasögon. Kom, Didi. Nej, stopp, jag köper. Köpla. De är inte här. Nu går vi till källaren. Hittar du glasögonen du gör? Ja. Vad ser du? Vänta, annars har jag bort mitt krona. Jag behöver inte krona. Vill du ha något sätt istället då? Nej, jag ska ha det. Jag ska ha det. Du kan få en rosa rosett istället om du vill, som passar till glasögonen. Men låt henne, Devin är väldigt försiktig med kristall. Aj.
Akta iPaden med henne nu. Så nu går vi. David, jag vill inte att du har iPaden. Ja, då ligger du still så att du inte tappar den på henne. Går det bra du gör? Men om vi tar bort kronan lite så sätter du på glasögonen först. Men du behöver ha glasögon, annars ser du ingenting. Men först är det ont med glasögon. Nej, men det är för att du har kronan på samtidigt. Du kan få rosett istället då. Ja. La ner och vispa den. Jag tycker att du går död. Ja, blir det. Kom hit då. Två apelsiner blir glad. Vad, du var finklädd för att gå till källare då? Ja. Ja. Vi ska ju välkomna julen ordentligt, eller hur det var? Matchningen med kjol, regnstövlar, rosett, topsar och glasögon och sommarklänning. Med blomma på. Ja, det är top notch alltså. Kjolen och klänningen fick jag ihåg. Ja, okej. Okay. Jaha, gör den. Ja, kolla. Eller ägde, kolla. Titta på dig, kom det ingen mage i dig. Ja, du ska, ja, det är jättesöt. Vi gillar sin nacke fortfarande för det. Nu går vi. Ja. Vad gör du? Här är man. Jag kan också. 1, 2, 3, 4. Här, hi, ha, ha. Så. Stäng nu då. Vad ska vi göra, Dior? Gå på en källare. Men jag ska hämta en kran. En man i henne. Han håller på att skicka på musik. Han ska fixa det snart. Hon ska ge dig klockan 10:55. Ska du trycka på knappen, Dior? Nej, nu ska vi inte till den, Dior. Nu ska vi till källaren. -1. Där ja. Dior, vi måste åka hem igen. Du har ingen nyckel. Vi glömde nycklar. Det var bara källarnyckeln, vi har inte nyckeln till låset. Försök att inte bita på dina naglar, Dior. Mamma, nej, jag kan inte gå upp. Ställ dig nyckeln! Nej, okej, jag ber om ursäkt. Jag ska stå här. Hålla handen! Inte bita på naglarna. Nu har vi båda nycklarna. Ja. Nej, okej. Men det är ingen som kommer gå utan dig. Nu kan du trycka. -1 ska det vara. Den ja. Jor. Bit inte på naglarna. Mamma kommer. Man kan tro att du blivit lämnad i en hiss. Det är du som har nycklarna. Det är du som är vaktmästare här. Du har ju nycklarna. Vi kommer inte in annars. Det här är mamma. Blippen. Nej, på blicken. Har du aldrig varit i källaren? God dörr! Jag vill bära! Men bär han, hon är ju rädd. Kom! Hon har aldrig varit här. Alltså, fick jag ha mig Halloween-galan. Just det. Och vi alla gick med ögonbindlar. Och sen, det var lite krossat glas så alla fick ha skor. Och du berättade typ en läskig historia med gammal så här, nej, och ni som inte hann med där, jag hade hemmens barnkalas här en gång i tiden när hon var yngre i källaren. Hon hade så här, hon fyllde år på Halloween så vi hade så här spökjakt. Jag tycker faktiskt källare är jätteobehagligt. Egentligen var det Blanco som skulle gå ner och hämta källargrejer, men jag har bett honom typ i 2 veckor. Eller, vad sa jag nu? Det var egentligen Blanco som skulle gå ner och hämta källargrejer. Det var egentligen Blanco som skulle gå ner i källaren och hämta julgrejer. Men
Det har gått 2 veckor och han inte gjort det, så nu gör jag det. Tvingar ner de stackars barnen. Ja. I källaren. Men det är bara, här har vi våra saker. Sen nu behöver vi nyckel hit. Det hade jag. Ska vi kolla? Ja, vänta. Det hade jag inte fel. Det där var saker. Nej, det där måste vara det. Här är den rätta. Den här bilen med våra saker. Ja, ah, det är din bil som står där. Är det där våran? Mamma. Ja, det är våran. Det är din Nanas bil som nu har blivit din bil eftersom Nana är för stor. Mamma, jag har också åkt den där bilen. Okej, nu ska vi alltså hitta julsaker här inne. Det blir ett projekt. Det blir ett projekt, vet ni. Jag klättrar upp han idag. Du får ha hand om min mobil då. Yes. Där uppe i granen. Vad gör du? Tänker. Där uppe i granen. Oh my god. Ut med bilen. Nej, men vi kan inte ta ut bilen. Jo, men bilen är lätt. Men det är bara klättra. Klättra på spjälsängen där. Mm. Och den kommer ramla. Jag är ganska tung. Kom igen, heaven, kom igen. Där är ingång till de andras förråd också. Vad konstigt. Det är bara råttor som får plats där. Vad är det du gör? Jag ska skära upp mitt hår. Ramla! Nej, heaven kommer inte ramla. Jag ser det där du gör. Okej, ta tag där i andra änden nu så att vi inte... Jag är född för att klättra. Åh, vad duktig du är, du gör som hjälper till. Oj, vad du är stark! Woo! Nu har vi ett stycke gran. Jag kan stå där så länge. Nu ska vi hitta mer julsaker. Jag ser där inne, så ser jag en julstjärna någonting. Ja, det ser jag också. Den borde ju finnas lite. Julkulor har vi för förrådet där uppe. Nu har vi hittat en påse. Den är lättare för dig att stoppa i, Dior. Nej, den var bara stor. Nu är julgransbelysningen kvar, för att vi ska inte ha de här som är... Hur vet du att de där är enfärgade då? Ja, men jag ser det på, för jag vet hur den julgransbelysningen ser ut. Men det här är då? Ja, det är ingen aning om. Vi får ta det vi har hittat, så får Blanco gå ner och leta efter stora tomtarna och julgransbelysningen.